Hallå! Hejsan! Hej! Hej, hej, hallå, hej! Hej! Och välkomna tillbaka till en ny kanal på videon! Alltså, idag ska vi göra någonting kul! Knissa vad det är om ni kollar lite. Alltså, någonting med måleri och målera. Måleri och målera. Sminkeri och målera. Klistermärks. Mm. Nej, men vi ska faktiskt göra en ansiktsmålning idag. Jaha. På sig själv. Lite, väldigt mycket kreativt. Oj, får man bara... Alltså typ en katt? Nej, men typ jag tänker typ så här, inte djur och sånt, utan mer så här färger eller... Lite mer kreativt som man själv vill. Okay, man kan börja kan lite... se vart det hamnar. Bara följa kreativiteten. Ja, så det kan vara lite abstrakt. Ja, men liksom dutta och se vad man hamnar. Liksom. Använda sin kreativitet där gärna. Lite abstrakt. Mm. Men ska vi starta direkt? Ja, men alltså jag tycker det. Let's go! Så man vill berätta lite under tidens gång vad man tänker göra. Hallå, fanns det någon sån här lila? Ja. Ja. Oh. Men jag är 17 i den, blåa. Du. Jag är 18 i den. Ja, jag hör det. Men har ni någon idé på vad ni ska göra? Kanske. Ja. Kanske. Ja, alltså faktiskt ändå. Ja. Lite. Inte jag, så jag kör på. Ni får se till om ni behöver denna. Jag ska försöka göra en liten blomma. Vad gör du? Nu är det något som sker med Holly här. Det är något som sker. Och det var jobbigt att titta. Alltså, kommer ni gå all in eller kommer ni bara göra lite figurer? Ja, yeah, det är lite oklart. Ja. Jag ska då, jag försöker göra en blom eller en solros. Jag vill ha en större pensel. Jag kände också att det inte gick jättebra. Det ska vi se. Nu kommer jag dö, det här är jättekul. Alltså, det finns ju inga rätt eller fel. Det är det. Eller gör du det? Det är kul, faktiskt. Jag ser sjuk ut nu. Jag fortsätter med mina fiket. Holly, lever du? Jag lever. Men du är så söt. Jag ska ge ett hjärta, men det kommer ingen rosa färg. Oj. Oj, vilken ful blomma. Men jag ser inte att det här kommer att ta till. Ett tips är att om man inte har de här fransarna, att innan man går och lägger sig så böjer man dem med ögonfransböjare. För när du vaknar upp sen, då sitter man där. Och det är som ett litet lash till. Även om man sover upp och ner. Upp och ner? Lash down. Med huvudet i kudden. Nej. Men det är konstigt, för det blir olika blå. Det kommer se ut som en ödla, som en station. Typ. Men det är väldigt coolt. Jag hoppas det. Jag har inte sett resultatet än. Det kan bli katastrof! Om man sitter så, nu har vi upgraded. Ja, nu får jag liksom steppa upp här, tänker jag. Vad kan man mer... Vad är det här då? Är det... Nej, det är bara att ta. Det var någon brow. Frågan är liksom... Jag jättefint! Jättekul! Tycker du? Ja! Vad ska jag säga? Jättekul! Oh, mermaid! Got the mermaid! Why are you laughing? Ibland när vi spelar så finns ju ansiktsmålning för barnen. Så det är många som kommer ibland och... Ja, och de som gör det är ju oftast så himla duktiga. Mm. Alltså de som kommer är ju helt superfina. Exakt. Så har jag gjort lite fräknar. Holly skrattar ju där bak, det är något kul. Vad så! Du är jättesöt, Holly. Ja, men där är ju färg! Wow. Vad är det för något? Där. Får jag prova? Blir ni inspirerade, ni som tittar? Vad hade ni gjort om ni hade suttit här? Det här känns som att vi gör massa olika grejer. Olika. Jag hade det, men jag tyckte inte riktigt att det blev som jag ville. Det ser ut som att jag har glasögon. Men alltså, snälla. Vad fint! Men alltså, den åker ju av för att man har för... När man inte liksom... Finns det inte ett skivomslag typ med David Bowie? Men vi kräver... Alltså, jag är så redo för vad vi nu ska göra med det här. Du är jättefin. Förstår du den nu? Inte uppe. Skoja till dig lite. Ja! Ah, jag så bröt hela benet. Den bara... Ja! Ah!
Du ser ut som en sån guldig staty. Du vet att du har doppat i guld. Men jag tyckte detta var jättekul och mysigt. Och jag typ sa, nej, det kanske inte blir snyggast man har på. Jag tycker inte mitt skämt är kul. Vadå? Hon fattar inte ens det. Vadå? Har du inte sett? Vadå? Läs! Läs? Läs! Inte heller läst. Vadå? Läs! Läs? Har du inte sett? Vadå? Läs! Vadå? Läs! Inte heller läst. Läs? Inte upp dig. Ät upp mig. Nej. Inte. Vadå inte upp dig? Haka inte upp dig! Det står ju på hakan. Det är jätteroligt. Lika kul som du. Därför men alltså jag blir rädd för det här alltså. Jag också. Också så här. Jag har ju ändå försökt göra bra. Du har ju liksom gjort lite hejkom bacon. Jag vet vad det här är. Nej. Det är en sån man har när man sitter i drive-in på McDonalds. Hej och välkommen nu kan du ställa. Du har ju också gjort fint. Ah, jättefint. Det rosa handlar på. Det rosa handlar på kinderna. Det fanns nog de som hade lite högre förväntningar på. Jag tror faktiskt inte det. Men om man hade haft lite mer bortförklaringar är det jag hör. Ja, faktiskt. Och jag trodde strömmen gick igen. Nej, du. Så då. Men alltså de här läpparna är ju så bedårande. Så. Sol, vind och vatten. Höga berg och djupa hav. Okej, jag ska göra fransar. Fransar. Krokus växer i rabatten. Vi tippa. Vad är det för låt ni sjunger? Sjunger på dagis. Det kanske bara var en småländsk låt. Tussi lago. Åh, vad fin du är. Tussi lago. Nu är våren här. Krokus växer i rabatten. Åh, vad fin du är. Men eller finns det en vässare? Nej, är du också klar? Ja, du ser väl att jag är dunderredo. Alltså jag vill ju bara måla någonting på dig. Gör du det? Ja, ni kan måla någonting. Varför jag... Men inte på läpparna, då får jag panik. Jag kommer göra någonting på läpparna. Nej, det får du inte. Då kommer jag lacka. Hur mycket kommer du lacka? Jag sa inte läpparna! Kom hit. Kom hit, kom hit. Snälla. Wow. Den här? Den lila, den lila, den lila. Avatar. Wow. Va? Den här? Jag ser ingen lila penna. Lila pennan. Lila penna. Kan jag få en för igen? Pärlan. Du sa pennan. Jag tyckte du sa pennan. Nej. Det är inte lätt med språket. Gud bevare mig väl. Och nu kommer du i färgen. Vad är det du har på näsan eller något? Vad har på näsan? Det är en glad gubbe ser du. Han är väldigt glad. Visst är han? Okej nu då. Okej. Du får göra vad du vill. Åh, du är ju snygg, Jolly. Inte länge till. Lägg av, sluta skratta! Okay. Jag vet vad du ska. Jag vet att du vet, men jag kommer inte göra det som du vet att jag ska göra. För nu tänker jag göra någonting annat. En flärlil. En gula. Tack! Nja. Alltså hållningen i den här videon. Jag kände. Det är cool. Jag tycker det är jättegulligt. Du sitter med lite clown. Du sänger som en clown. Ja. Jag ska göra sådana clownläppar med du vet. Det blir inte samma färg. Där på tvätt. Det är inte det.
Din blir också fin. Tog du bort andra? Ah, nej, du hade det där. Jättesnyggt. Nej, jag visste det. Är det fint? Alltså det är lite Post Malone här. Okej. Jag är lite inne på att jag gjorde en schysst mustasch. De svamparna. Schysst! Du gjorde en schysst. Jag vill ha sallad i också. Okej. Just nu har läppat tusan. Nej! Ja, ska vi inte berätta lite då vad vi har... Holly, om du börjar då. Jag? Mm, Holly kan börja. Eller sa du det? Ja, jag kan säga det. Vad sa du då? Jag sa Polly, men hon skrattar så vi kör Holly. Men kör Polly då. Ska jag köra? Mm. Okej, första tanken var då att jag skulle göra lite så här Galaxy... Tyst, nej, förlåt. Jag skojar. Galaxy, varav det här blev Galax, Vintergatan, Jupiter, Pluto så här. Varav den här kom till mikrofonen. Så vill ni beställa en burgare i driven så är det bara ringa mig. Jag hör er här. Det är en klädstång. Ja, det var det då. Ja, det här är klädstången. Där är mina kläder då. Okej. Just det. Snyggt. Här står det. Haka inte upp dig. Nu fattar jag. Haka står inte med. Haka var i hakan. För den ser jag på hakan. Exakt. Och sen så har jag en glad gubbe på näsan. Och sen fick jag, även en mustasch också. Snyggt. Jättefint. Jag 10. Du har verkligen tänkt till. Mm. Ja, skulle jag också vilja säga. Jag gillar kontorn på näsan också. Ja. Det är E4 som jag ska åka hem sen på. Ja. Jolly då, har du... Vet du vart du bor? Vad är din tanke? Alltså det är väl solklart, tänker jag. Till en början så var det ju liksom solrosor som tanke. Som vision. Ja. Nu sitter dina glasen upp och ner. Men sen spann jag liksom bara vidare på... Jag hade ju velat ha kanske lite mer, ni vet, sådana här färg... Typ som eyeliner. Som man lite mer pigmenterade för att man kunde måla mer. Nu fick jag liksom bygga upp de här blommorna med stickers och sen så blev det bara... Här har jag fått en gubbe som står på ett korv, på en korv. Mm. Sen har jag ju då fått tillbaka mustaschen, vilket jag absolut rockar, tycker jag. Ja, jättesnyggt. Sen blev det ju lite läppar där och en fjäril, så jag är supernöjd. Och lite fransar. Ja, men jag absolut. Väldigt, alltså jag är jättenöjd. Jättefint. Det här, jag kan pull it off. Jättefint, vad håller du? Ja, alltså jag nätade ju upp mig själv där. Snyggt, jättesnyggt. Jag vet inte om ni ser det i kameran. Alltså då hade jag lite så här mermaid som vi pratade om, vibe. Och då var jag lite så här inne på vatten. Så tänkte jag, men då drar jag lite vattniga linjer. Och sen så tyckte jag att det blev tråkigt och saknades någonting. Så då tänkte jag att jag försöker få in allas färg. Just det. Typ, så nu är vi liksom mermaids in the water. Det var ju ingen gul. Det var ju ingen gul färg, så du fick ha liksom stickers. Walla, det var jämn! Det var jämn! Och sen älskar jag ju glitter, så därför mina läppar är glittra. Gräddet på måsen. Genomtänkt. Gracias. Alltså jättefint. Gracias. Detsamma, tjejer. Ja. Men du, hur har du själv tänkt? Ja, först skulle jag göra färger med våra färger. Men färgen funkar inte, så jag bara okej, men då pärlar jag mig då. Så gjorde jag ett hjärta. Så skulle jag göra rosa i hjärtat, men det hamnade utanför. Så det blev vitt i hjärtat istället. Men det var gulligt. Det var jättefint. Det blev en lite sån här... Jag tycker det är jättefint. Du, alltså jag tycker det är jättefint. Ja, tack. Tack. Jag tycker verkligen det. Jag tycker det ser ut som en liten clown. Ja. Ja, men en gullig clown. Exakt. En hjärtclown. Som ni vet de här. Ja, pantomim. Min docka. Det fattas bara vita handskar. Sen är jag med Det var ju jättekul. Det är jättekul. Ja, det är jättekul. Alltså om ni blir inspirerade så måste ni ju tagga oss typ. Alltså lägga ut en bild och tagga oss så att vi får se om ni har gjort någonting liknande eller någonting helt annat. Vi måste också säga, måla bara på varandra om ni båda vill det. Ja. Annars blir det inte kul. Annars får man inte måla på den här. Och bra färg, inte vad som helst. Nej. Inget tuschpennor och sånt. Nej. Fastnar. Man vill kunna tvätta bort det här. Man måste ha bra ansiktsfärg. Ja, exakt. För att ha på huden. Exakt. Ja. Men härligt, kul att ni har kollat. Bra tack för att ni ville vara med i mitt lilla avsnitt. Jättekul. Så ses vi i nästa video. Ja.